Dagens boktips. Har du någon gång hört talas om talesättet det sitter i väggarna? Ramkram är en bok skriven av Anna Ivarsson och som sätter fingret på och diskuterar organisationskultur och ledarskap inom ideell sektor. Boken handlar om föreningar och organisationers värderingar, kultur och identitet. En organisations unika kultur kan vara ett signum, men vad händer när det blir en förbannelse? Boken fokuserar också på balansen mellan å ena sidan engagemang och lust och å andra sidan regelverk och styrdokument. Det är väl värt att läsa den här.